kan väl köra lite grann här. Jag lovar, jag lovar. Ja, vad tror ni om det här då? Ja, det blir bra så det. Och det här är ju väldigt intressant med alla de här. 1, 2, 3, 4 tåg. Och helt olika storlek. Det är fascinerande hela anläggningen, måste jag säga. Så liten. Och ändå så stor när man ser den på YouTube. Helt fantastiskt. Precis. Nu åker vi hem och redigerar. Nu åker vi hem. Tack ska du ha. Hej då. Det här är nog hans bästa illusion hittills. Man kan se den på YouTube. Visst ser det väl nästan ut som riktiga tåg, det här. Kan jag luras så att man tror att det här är mycket större än vad det är? Och det tycker jag lite grann att jag lyckas med. I verkligheten är allt pyttelitet, spårvidden är bara 9 mm. Men med hjälp av ett brinnande filmintresse har han fått den lilla anläggningen att växa. Filmat har han gjort länge och intresset för tåg har alltid funnits där. Det har nog funnits hela tiden. De här rika barnen runt sen när man var grabb som hade såna här grejer. Och det var fullständigt ouppnåeligt. Och så är man pensionär och det var en granne som sa, du borde komma upp till mig och se vad jag håller på med. Och då hade han en modelljärnväg. Och jag blev såld direkt. Jag tycker det var så häftigt. Det är lite pilligt där ändå, är det inte det? Och mycket, mycket. Och ibland visste jag inte hur jag skulle lösa det där. Utan det var ju pincett som gällde. De här figurerna är ju alltså 1 cm stora bara. Och då lemar jag med snabblim då. Det går ju fort. Men det är pilligt, absolut. Det håller jag med om. Sen är det mycket elgrejer, det är mycket, jag ska dra fram lyser på de här gatorna och husen ska vara upplysta och sånt där. Och det kan ta hur lång tid som helst. Är det inte lite barnsligt här? Nej, jag tycker inte det. Man måste ju hålla igång när man är äldre. Ett kinesiskt ordspråk säger så här liksom, att man måste smörja gamla dörrar annars gnisslar de. Som gammal alkoholhandläggare så har du sett till så att det inte finns något systembolag där på anläggningen. Nej, det finns inte ännu då. Jag får väl tänka ut det där då. Det som blir mitt lilla jobb då, det är att få fram en sån här liten skylt som är bara 3-4 mm stor för att passa in i landskapet. Men det kan jag nog få hjälp med.